rekord-tvn som var. Nu ska vi visa ett rekordförsök som kräver enorm koncentration. Därför kommer vår nästa gäst att sitta i en helt ljudisolerad bur. Han heter Geir Ugelstad och är från Norge. Och han kom hit för flera timmar sedan för att förbereda sitt avancerade rekordförsök. Geir, berätta vad du ska göra ikväll. Jag ska försöka göra tre Rubiks kub blind med förbundna ögon. Tre stycken Rubiks kuber ska du lösa ut? Ja. Det måste vara helt omöjligt. Nästan. Men hur kommer det sig att just du kan göra det? Varför är du så bra på det här? Jag har tålamod. Jag har gjort det sedan 1982. Jag är väldigt god i matematik. De senaste veckorna nu inför det här rekordförsöket som du alldeles sagt ska ge dig på, hur mycket har du tränat då? Ja, fem gånger i veckan. Själv kan jag, om du undrar det, inte lösa ens en kub med ögonen öppna. Du, exakt hur gör du nu? Du kommer sitta i det här rummet, ett ljudisolerat rum, helt knäpptyst. Vad kommer hända där inne? Jag kommer först att planera. Jag måste också huska vad jag har planerat. Du memorerar helt enkelt? Ja, memorerar. Kub nummer ett och sen går du på den andra sen, ja. Eller? Ja. Är du beredd att höra reglerna? Ja. Tänkte läsa dem för dig nu. För memorering tillåts deltagaren sitta ensam och titta på kuberna i maximalt 4 timmar. Kuberna kontrolleras av en Guinness-kontrollant före rekordförsöket. Och när rekordförsöket genomförs ska deltagaren ha ögonen förbundna. Eller, vår Guinness-kontrollant, varsågod. Här har jag nu tre stycken kuber, ja. Som är blandade till oigenkännlighet. Och de kuberna ska du alltså sitta här och memorera under en viss tid. Och därefter med förbundna ögon sätta de färgerna på rätt plats. Varsågod. Okay. Som jag konstaterade tidigare så tycker jag det låter helt omöjligt. Men det ska bli oerhört spännande att se om Geir klarar av det här nu. Tre stycken kuber ska han alltså försöka lösa ut med förbundna ögon. Och han kommer nu sitta här i några timmar och memorera. Geir började alltså att titta på kuberna för 3 timmar sedan. Och nu är det dags för honom att börja lösa kuberna. Är du redo? Okay, ja. Då ska jag bara kontrollera dina glasögon här. Jag ser inte ett dugg. Vill du sätta på dig dem? Ja. Ska vi se att de sitter korrekt. Ser du någonting? Nej. Ingenting? Varsågod. Lycka till. Okay. Ska Geir klara att med förbundna ögon lösa de 3 Rubikskuberna? Ja, det får vi se om en liten stund. Nu ska vi se hur det går för Geir Ugelstad som försöker lösa 3 kuber med förbundna ögon. Geir Ugelstad har precis klarat av att lösa den första kuben. Han har 2 stycken kvar och jag tycker det är helt otroligt. Han gör allt det här med förbundna ögon. Geir Ugelstad, vi får se hur det går lite. Geir Ugelstad har klarat sin första Rubiks kub med förbundna ögon. Ska
ska han klara av att lösa alla tre? Alltså det är helt sanslöst. Nu har han gjort 2 stycken kuber klara. Och han har gjort det bara på mindre än 20 minuter. Och han har alltså 1 enda kub kvar. Sen har han klarat av att göra det här. Och han har memorerat det här. Det är alltså det han har gjort. Suttit några timmar och memorerat kuberna. Och nu gör han dem med förbundna ögon. Du får inte missa hur det här slutar. Vi är alldeles strax tillbaka. Nu ska vi se hur det går för Geir Ugelstad i Guinness-studion. Samtliga kuber korrekt. Vi har ett nytt Guinness-rekord att anteckna. Helt otroligt! Geir, kom ut! Helt sanslöst! Det är helt otroligt! Alltså, det här är helt omöjligt. Jag vet inte, jag tappar orden. Hur går det till? Det är lite hemligt. Men du har ju suttit under dagen här idag och memorerat helt knäpptyst. Vad tänker du igen sen när du sitter med de här mörka glasögonen på dig? Och... Ja. Jag måste planera allt samma. Och jag måste också försöka huska vad jag memorerar. Det är 3 kulor. Alltså, jag vet inte vad ni känner där hemma, men personligt, alltså, förstår du själv hur sjukt det här är? En sista grej innan vi säger tack. För att, har du lika lätt för att memorera till exempel födelsedagar och telefonnummer och sånt? Jag planerar inte att koncentrera mig 3 timmar för födelsedagar. Jag kan förstå det. Helt otroligt i alla fall. Geir Ugelstad, tack så jättemycket för att du kom hit. Nytt världsrekord i kubvridning med förbundna ögon, alltså 3 kuber. Jag är stum av beundran.